Hej allihop och välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Okej, den här videon ska handla om Top Model och de här klippdocsböckerna som finns från Top Model. Och som ni säkert har sett tidigare så består det av en bok och som kommer färdig då med olika modeller. De är 24 stycken olika, de har olika namn, ser olika ut och sen så är det då outfits som man kan sätta ihop själv genom att klistra på dem på kroppen. Thank you.
Så, nu är vi klar med hela boken. Nu är vi klara med hela boken. Så 24 stycken modeller och alla har fått en hel outfit. Så skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tyckte om det här. Och säg till om det är någonting speciellt ni vill se här på kanalen i framtiden. Så ska jag försöka uppfylla era önskemål. För övrigt så glöm inte att prenumerera. Tack så mycket för den här gången. Och jag hoppas att vi ses igen i nästa video. Tack så mycket och hej då!